är vi igång igen. Det ger sig upp så lätt. Har du sett en sån där för? Nej, jag snackar som han är Egil. Han är käcke. Han Egil, han säger inte så mycket. Men han är gräna god och skru. Och han har ett verktyg som kan skifta gängerna i toppen. Nya gänger till den nya pluggen. Fantastiskt. Det är det nya gänger. Det är nya plugg. Det är färske bensin. Nu manglar man bara luft i hjulet. Se här, ja. Säg det smal. Herregud. Jaja, Kaja. Med större driven upp alligavel. Fan. Det är ikke gnist. Och jag trenger ett gott råd. Ja? Då får du gå ner och hämta SG på Flygborg och du är i garagen. Ja, här är det bara lya. Eller så blir det inte något på mig idag. Det är nog helt säkert. Jag skulle ju inte vara här igår. Men, med tjåast i del 3.